spelade i Tyskland igår. De var 6000 personer och de var bra mycket högljuddare än vad ni är just nu. Ska ni visa att vi är bättre än tyskarna? Vi är i och för sig mycket bättre än de redan, men är ni med nu då? Jag sa lätt! The Hammer! Closer now, chill.